Jag tycker att äntligen har jag börjat få en väldigt mysig känsla i min stad. Det kan vara mysigt att sitta här med parkbänkarna och kolla runt lite. Men det känns lite trångt för den här delen av staden. Jag skulle behöva ett öppet torg där man kan sitta. Så det är exakt det jag har planerat för det här avsnittet. Så jag har förberett lite här genom att lägga ut massa sten för det här öppna torget. Sen här i mitten så ska det vara lite som en staty. Där det ska vara en inbyggd nederportal. Så jag har faktiskt tänkt att det är det första vi ska göra. Vi ska försöka bygga in den så att vi har den färdig. Så jag tänker mig typ den höjden kanske blir bra. Ja, men det kan nog funka som en bra höjd tror jag. Så ska vi ta bort hörnbitarna för de kommer ändå inte synas ändå. Sen ska vi tända den här, men vi ska inte gå in i den. För att kunna vara på den säkra sidan så ska vi få de exakta koordinaterna där den ska vara någonstans. Så vi inte krockar in med Andres. Eller så det vi kan göra egentligen. Där glömde jag nästan helt på. Det man kan göra faktiskt för att se om den kommer skapa en ny portal i Nether. Det är att man slänger ett item och om itemet går igenom. Då har vi problem. Gör den inte det, då är det fine. Då kommer den skapa en ny. Så vi testar. Ja. Den kommer skapa en ny portal. Så då kan vi lika gärna gå in redan nu. Okej. Okay. Så vi hamnar någonstans. Där har vi en portal redan. Ingen av vems portal det är. Det blir perfekt tror jag. Jag vill bara se hur omgivningen är här också. Om det går. För jag vill göra någon slags nether hub. Kanske att jag även flyttar den här portalen någon gång lite högre upp också kanske. Så då går vi tillbaka bara för att se så att det funkar perfekt här. Ja, då är det inga problem. Men härligt, då har vi det fixat i alla fall. Så min plan i den här videon det är att fixa den här statyn här. Göra inredning eller så, men alltså själva detaljerna på torget. Och sen hade jag nog tänkt att vi ska faktiskt se om vi kan bygga lite spårvagnar. Eller något slags tåg eller ja, men typ spårvagnar. Så jag funderar lite på vad för material vi ska bygga den här. Och jag tror jag vill ha lite trä. Då är det själva spruce. Har vi spruce? Nej, inte så mycket. Då går jag och hämtar lite spruce. Sådär. Sen funderar jag faktiskt på att göra den i sandstone i någon form. Eller smooth sandstone eller vad det heter. Kanske lite olika varianter av sandstone. Men vad jag vet så finns det inte riktigt någon öken i någorlunda närhet. Så jag funderar på om vi behöver åka runt lite för att försöka hitta någon öken. Annars i så fall, jag har höjt sand här innan. Så det är i så fall om vi åker bara dit igen. Ja, nu kommer inte den här stranden se så vacker ut. Men vad ska man göra när Mojang inte fortfarande har gjort något naturligt sätt som man kan farma sand på? Jag tror detta faktiskt skulle kunna... Jag tror jag har lite sand hemma också. Okej, då ska vi se. Har vi sand här? Vi har ganska mycket sand faktiskt. Jag funderar även kanske på om man skulle göra lite cut sandstorm. Oj, nu blir det ganska mycket. Där tror jag räcker faktiskt. Om man skulle börja grunden med cut sandstorm. Bara för att få den här formen som cut sandstone är. Och då tänker jag mig att vi bara bygger ut detta. Vi ser. Oj, det var inte cut. Jag undrar om det hade sett okej ut och hade sett okej ut och haft sådär. För det såg lite typ okej ut. Fast då kanske jag nästan skulle bara vilja ha cut sandstone i hörnen såhär. Nej. Smooth. Jag blandar ihop dem. Nej. Nu är det kaos. Så. Jag tror det här kan ändå se okej ut. Men då behöver vi göra ännu mer. Cut. Jag är fine med det. Vi ska ändå lägga till detaljer sen så kan jag även också köra cut här. För att liksom connecta de här. Så min tanke med spruce wood är att vi ska göra lite detaljer. Jag tror jag tänkte mig så här först. Och sen tänkte jag mig så, att det skulle bli lite som en böj. Så får vi se hur vi gör här inne sen. Och sen så sätter vi en trappa så. Och sen
Så. Bara för att liksom ge lite... lite detalj och lite form helt enkelt. Liksom. Typ så. Man skulle även kunna egentligen... sätta så och sen... liksom för att få en liten... på den här formen typ. Hade sett fel ut om man gjorde så här. Oj. Och sen kanske så. Ja, för att få det lite mer. Få en lite mer intressantare form på det. Jag känner mig nog ändå nöjd med detta. Och så gör man det på alla sidor sen. Och sen tänker jag mig då att vi ska bygga upp den här lite mer. Så... två steg till kanske. Så. Och så funderar jag på om vi ska ha själva taket. Så vi har som ett tak så här liksom. Så och sen kanske så. För att connecta dem liksom. Sen funderar jag på om man skulle kanske även, hur ser detta ut? Och så hade man kunnat sätta lanterns där kanske. Det tror jag ändå ser helt okej ut. Så hur ser detta ut? Alltså det kan nog ändå funka när resten av detaljerna kommer. Och sen så då som sagt statin. Så om vi ändå kollar från det här perspektivet. Så tycker jag faktiskt det ser ganska nice ut. Jag funderar nästan på om man ska sänka stenplattan ett steg bara. Så att det blir liksom... trapporna blir det första laget liksom. Ja, men där tycker jag ser bättre ut. Där ser mycket bättre ut tycker jag. Och så är statyn där uppe sen. Sen kanske lite plantor här kanske. I form av kanske... att man sätter fönster så här. Jag tror att de skulle ställa sig precis där jag skulle lägga ut. Så... och så hämtar man lite oak leaves och liksom, ja, dekorerar det så här liksom. För jag vill ha mycket grönt liksom i det här området. För att det ska bli mycket färger och sådär. Ja, det tror jag ändå funkar bra. Kanske att man tar bort ett lager. Ja, men det där tror jag funkar ändå. Det kommer säkert anpassas lite när jag gör resten av torget liksom. Men då tänker jag så här att jag ska nog försöka se om jag hittar någon bra design på statyn. Och sen ska jag dekorera torget. Jag tänker att vi kör en timelapse på det hela. Tackar som är bakom mig. Men vi kör den nu. Då så, då är vi färdiga typ med våran park här. Vi har kommit väldigt långt på den. Jag gjorde ett litet lejon, eller litet ska jag nog kanske inte säga, det är ett ganska stort lejon. Den tog jag bara rakt av från någon tutorial, för att jag inte bara fått bygga statyer. Jag kanske kommer ta bort typ det här guldet här, eller halsbandet eller det, för det känns lite... random, bara ta ett halsband runt. Så lite så kanske jag kommer ändra lite. Men tanken är att det här är ju sån här copperblock. Och jag gillar att bygga statyer i copper för att då blir det sen till så här oxidized copper.
Och jag vet inte, det bara känns coolt på något sätt med sådana här typer av stativ. Och sen den här parken, det här är typ nästan min favoritplats på hela parken. För det här tycker jag är mysigt, speciellt när det är mörkt. Så jag gjorde det lite mörkt nu, lite snabbt. Och ja, ni ser ju det är väldigt mysigt här. Gällande hela parken tycker jag är mysig. Nu tänker jag mig att vi ska fokusera på de här tågvagnarna eller spårvagnarna. Eller jag vet inte riktigt vad jag tänker med det. Så jag tänker att vi hoppar in i en... Oj, där var en lampa. Så jag tänker att vi hoppar in i en creative värld. För att testa oss fram lite med en vagn. Jag har kollat lite inspiration på Google för att jag kommer behöva göra det. För att det här ska bli så bra som möjligt. För meningen här är då att om vi tänker att här är ju där vi brukar stå. Och sen så spruce. Här är liksom... Ja, där vi brukar stå liksom. Och så öppnar vi upp här. Så liksom så här blir då. Så man måste liksom gå upp här. Och sen går man ut på andra sidan här. Känner man att vi kommer behöva göra den lite högre? Hur känns den här inne? Ja, det är typ så man vill ha den. Fast den känner man att den borde vara högre. Den kanske ändå ser helt okej ut om vi sätter trappor också. Typ liksom så här. Jag tänkte man kunde på något sätt försöka dölja de hjulen där under. Så det här kan ju funka. Frågan är det den designen eller den idén som jag hade från första början med detta? Alltså jag är nästan fundersam lite på om man egentligen bara skulle köra mangrove-träd rakt igenom. Jag får hugga massa sånt träd, men okej, men vi har en idé i alla fall. Okej, så jag har spelat lite off-cam nu. För att jag kunde inte riktigt spela in samtidigt som jag byggde. Men jag har byggt upp spårvagnen här. Så och jag tycker det ändå ser helt okej ut. Jag fick den känslan som jag ville ha. Samtidigt som funktionen att liksom man går över här. För att komma över till andra sidan helt enkelt. Liksom. Det blir lite konstigt att svarta marken här i marken. På grund av hjulen. Men man får leva med det helt enkelt. Så jag tyckte det här faktiskt blev ändå helt okej. Om vi till och med flyger upp lite bara för att se hur det ser ut. Från avstånd liksom. Det ser nice ut tycker jag. Jag gillar det. Så jag tycker att den här parken blev riktigt nice faktiskt. Det fick den här mysiga känslan som jag... sökt efter. Och jag känner mig nöjd faktiskt. Så i nästa video så kommer jag nog fokusera på detta huset tror jag. Sen skulle jag vilja få upp den här porten. För det ska vara lite som en gate här typ. Så man kan komma ut och in från staden från detta hållet liksom. Men det är i så fall det. Och sen får vi se om jag hinner den biten också. Men tack så mycket för att ni har kollat på den här videon. Hoppas att ni tyckte det var kul att kolla på. Så hörs vi snart igen. Ha det bra. Hej då.